Och jag blir väldigt irriterad när man ser ändå, som jag tror till 100%, att Znarok sitter med luren i öra, walkie-talkien i handen och kommunicerar med ass-tränaren i båset, garanterat, som man inte får göra hela tiden. Vi ser till och med den lilla micken där som man försöker ha på värsta FBI-sättet. Och jag tycker det är tråkigt att ryssarna respekterar vad man får göra och vad man inte får göra.